Ja, jag står här med korskvinnan Jade som har lagt ner koranbränneriet men har andra saker på gång. Ja, jag har en del hemligstämplat material på gång. Jag kommer att fortsätta att ägna mig åt arbetet för Gud med att hjälpa människor med exorcism, med själavård och så vidare. Jag kommer i intervjun också att svara på olika frågor, civiliserade frågor. Och vi kan ju säga det också då, att ni som tittar på det här har chansen att skicka in frågor i kommentarsfältet. Hur ser du på att dina fans ska få ställa frågor? Jag tycker att det är jättebra att människor ska få svar på sina frågor. Det är inte säkert att alla kommer att få svar på sina frågor. Och blir det fräcka, elaka frågor så kommer jag inte att svara på dem. Utan det ska vara civiliserade, fina frågor. Jag kan säga att du kommer inte ens få höra de riktigt elaka frågorna. Så att, tänk på det när ni kommenterar här vad ni vill ha för frågor. Det som inte är okej kommer inte att frågas. Och den här intervjun så kommer att göras inom kort och sändas här på Hedlund Media TV. Och du ska också förklara någonting i den här intervjun. Vad tänker du då på, Thomas? Ja, men vad var det som gjorde att du gick ut och koranbrände och predikade? Ja, och det är det som jag kommer att berätta i intervjun och svara på. Och då är ni välkomna att lyssna.